Nu vaknar jag till detta. Här ser det inte så tokigt ut. Klockan är 8 på morgonen. Och jag ska koka mig en kopp te. Och så ska jag segla upp mot Oslo, tänkte jag kanske. Det ska bli 25 grader idag. Nej, fan heller, alltså Norden är bäst på sommaren, alltså. Helvete.